Först och främst, vi har en fartygsgrupp som håller på och invaderar Guam. Och fartygsgruppen då består av ett amfibiefartyg och sen lite landstigningsfartyg och så några eskortfartyg. Och de ligger, som du ser, strax norr om själva ön. Sen så har vi ett brohuvud där i princip en strand där det står en massa stridsfordon som är på väg in i djungeln. Det är ju ett alldeles utmärkt mål för BK-90. Så att det blir så här lite stresstest av era datorer om vi kommer så långt. Och sen, sist av allt, så har de lyckats landsätta trupp med helikopter också. Så det finns trupp i djungeln redan där på norra spetsen av ön. Och de ska vi slå ut med bromsade bomber. Och om ni aldrig använt, vi börjar med robot 15 för fartygen. Och så BK-90 som sagt var, och sen bromsade bomber. Och har ni aldrig använt något av de här innan så kommer jag gå igenom och det kommer vara ganska enkelt. Först så ska ni trycka på takt, sen ska ni mata in 333285 och sen ska ni... Nej, jag ska bara... här är översikt på målområdet så att fartygsgruppen ligger utanför här. Cirkeln visar ungefär hur stor utspridningen är av fartygen. Så att sjömålsanfallet, då är vi uppdelade i två flights. Sjömålsrobot 1 och 2. Jag tror att sjömålsrobot 1 består av 3 flygplan och 2an består av 4. Hur många är? Jag tror inte vi är mer än 7, va? 7. Ja. Ja. Och här kommer lite krångliga då. Så att det här får ni memorera eller skriva ner. Innan start så ska vi mata in brytpunkt 2 som ett mål. Och de flesta av er kanske redan vet hur man gör. Det är ju alltså takt in 9 och så B2-knappen för brytpunkt 2. Och så vilken brytpunkt? Brytpunkt 2. Okay. Och det är så i alla de här uppdragen nu så kommer brytpunkt 2 vara målpunkt. Och jag har lagt in robotbrytpunkter, så vad ni gör vid målpunkten här är helt enkelt skjuta robotarna. Det ska vara inom så att säga robotenvelop, läge ANF och så vapenväljaren på attack. Och så är det bara att hålla in så tills bägge robotarna har gått iväg. Sen vänder ni upp mot B3, sätter autopiloten, trycker F6 och tittar på The Carnage. Och som ni ser så kommer robotgrupp 1 skjuta på... Grupp 1:s robotar kommer att gå på västra sidan av ön som ligger där. Och grupp 2:s robotar kommer att gå på östra sidan. Och vi använder ön som maskering, för ligger vi lågt bakom ön där så kan inte fartygsgruppen se oss. Är du klar? Taxa T2. Ja, klar att taxa. Clear to taxi to runway 7. 2-4.
Flight 1, jag startar zon 2. Broms. Som
Maxvägt 065 Mac, jag bryter mot B1. Bana 6.
landar på vägen ut. Flyt wet. Kursjustering, brytpunkt 2210. Kör du packa sista taxibanan, banan. Active.